fulla av sportbilen för start till det tionde loppet som är V5 Fast Ålands Eliten lopp. Klart för start. Då har vi ekipagen med cirka 100 meter kvar till start. Släpper bilen iväg om ett Gambrinus Degato som är snabb ut. På utsidan så har vi två Jeppa Sampus. Pressar sig till ledningen här in i den första svängen. Två Jeppa Sampus. Ett Gambrinus Degato där bakom. Sedan följer fyra Quickmaster. Bakom den nummer tre Nike de Giri Falco. Avslutande nummer sex Wiz Chef. Kommer upp här till 500 meters passeringen då ett inledande halvvarv för två Jeppa Sampus på en 09,2. Ett par längders ledning för nummer ett Gambrinus Degato, fyra Quickmaster, sex Wiz Shadow. Loppar både för tre Nike de Giri Falco. Jeppa Sampus där framme som drar undan i täten, nummer två Jeppa Sampus i ett par längders ledning för nummer ett Gambrinus Degato. Fyra Quickmaster upp mot 1000 meters passeringen, nummer två Jeppa Sampus i täten. Nummer två Jeppa Sampus kommer till kilometer på en 10,4. Nummer två Jeppa Sampus är framme fortsatt i några längders ledning för nummer ett Gambrinus Degato. Vi har som tredje nummer fyra Quickmaster, framinvändigt då nummer sex Wiz Shadow. Nummer två Jeppa Sampus där framme fortsatt i täten. Så har de närmat sig här uppe på utsidan. Ett Gambrinus Degato. Sex Wiz Shadow är där på bakom ledarens rygg. Quickmaster till angrepp i tredje spår. Jeppa Sampus invändigt. Här kommer Quickmaster. Nummer fyra Quickmaster invändigt. Ett Gambrinus Degato. Det är nummer fyra Quickmaster och Claes Sjöström. Härligt att få träffa dig igen. Ja. Och så har vi några vinnare i andra chansen som kan hämta sina priser i infon. Och det är Sture Jansson, Bo Hjalmarsson, Kicke Wallin, Göran Jansson, Bengt Eriksson och Erik Lundström. Ni har vunnit i andra chansen och priserna hämtas i infon. Jag vet inte om jag ska sätta på bandsmedlen.